Four. Vem var det? Vem var det? Vem var det som kastade? Ingen. Vadå ingen? Säg vem det var, fucking var. En frisbee som kastas, en kille som får den på sig, en nedspild skjorta och en vild diskussion. Det är ingredienserna i en film som har snurrat runt på internet i 3 år och har visats miljontals gånger. En film som är ett upphov till massor av spin-offs och många kommentarer. Det har även luskats i vilka det är som ligger bakom den, vem som filmade och vem det var som fick frisbeen på sig och vem var det egentligen som kastade. Vi är på plats i Västerås på frisbeegolfbanan där den legendariska YouTube-succén Skogsturken spelades in. Och vi är här för att ta reda på vad som egentligen hände den där junidagen 2003. Vem var det? Vem var det? Vem var det som kastade? Var det du som kastade? Nej, det var inte det. Vad gjorde du? Jag filmade. Four! För vem var det som kastade? Jörgen. Och var är Jörgen? Ja, han har flytt till USA. Jag flyttade till Thailand ett tag, men nu har jag vågat komma tillbaks. Han är fortfarande i USA. Vi har hittat en Jörgen och han befinner sig i Texas. Så nu ska vi höra vad han har att säga. Var det du som kastade? Det var jag. Det börjar med, det som inte syns på filmen, det är att jag springer ner och så säger jag så här. De sitter och grillar mitt i en sån här frisbee-golfbana. Springer ner och säger så här, ja men det är lugnt att vi kastar eller? Ja, nej men det är ingen fara, det är bara att köra. Och i tillfället då jag springer upp och så kastar frisbeen, då ser jag ju den här killen kommer ut från skogen och så tänker jag så här, nej, det här kommer inte bli bra. Alltså, för det var typ 10 killar där och då kände jag så här, liksom, okej, vi är 3 stycken mot 10, det här kommer inte bli bra. Kastar iväg frisbeen och ser hur den bara dalar mot honom, varpå han kommer och sen att nej, det här kommer inte bli bra. Och det träffar ju inte honom i huvudet utan det är så att han duckar och sen spiller han drinken på skjortan. Vi kontaktade killen som fick frisbeen på sig, men han ville inte vara med på en intervju. Killen som fick frisbeen på sig, har ni träffats igen efter det här? Nej, inte vad jag vet i alla fall. Jag har inte sett honom. Om du skulle träffa honom, vad skulle du säga då? Det var inte jag som kastade, kanske. Men hoppas allt är lugnt. Jag kan ju avslöja att vi har faktiskt varit i kontakt med killen som fick frisbeen på sig. Okej, bra där. Vad säger han? Han säger att det är lugnt. Skönt, skönt. Ja, trevligt. Det var skönt att höra. Mm.